På engelska. <laughs> Na Och på hebreiska. På ryska. Na chute -chute. Lite på svenska. Fika på svenska. Till exempel fika. <laughs> Amen. Det, är det, det är det viktigaste ordet. Jag heter Oren. Och jag har tre barn. Ja żona. Important, no. Ja jestem pastorem misjańskiej obciny. Ja jestem pastorem w misjańskich W W Jerusalem. W Piatach w Tel Awiwa. to znaczy okno w

Движenie, ja, så att vi är en del av en, en större rörelse. Ja, och nu så har den rörelsen har sig till Europa. Brat Timo är också och jag ja, inbegriper Timo i den rörelsen. Ja, och vi har också en församling i Frankrike som har ja, gått samman med oss. Det har kommit en tid i Israel eller människor har börjat förstå ett och annat. Vi har för inte så länge sedan startat en ny församling i Tyskland. Jag tror att det är till tillhör min kallelse att starta nya församlingar, i vilka människor kommer att bli frälsta. И которые будет иметь откровение у А Израиле. Это очень важно. потому что это очень важно. Потому что есть много антисемитизма еще. в том, что антисемитизм. Антисемитизм невозможно убить. Можно, конечно, убить антисемитизм. Потому что это дух. Ага. Antisemitism nee, yes. eh, är som möjligt att döda antisemitismen, därför att det här har att göra med en andemakt. No, eh, men man kan också segra över den. När nah, människor får en uppenbarelse, så kan vi segra över den här andemakten. Amen. Därför har jag så jag har fått en uppenbarelse om att starta nya församlingar. Och, men också att, eh, att förena redan existerande församlingar Israel med eh, Israel och Jerusalem. Det handlar inte om att vi vill få makt över någon. Utan vi tror att det var så det var tänkt från början. Вначале апостол Павел ходил в Иерусалим, чтобы решать все вопросы. Мы же читаем одну и ту же Библию, правильно? Аминь. Поэтому я думаю, время пришло. Вновь вернуться к началу.

Uh, och Jag brukar säga till den som är, som är pastor i Jerusalem, <mär> den kan vara pastor överallt, <mär> därför att det är en väldigt svår andlig plats. När vi kommer dit som turister, så tycker, <mär> vi, tycker vi att det är så uh, highlightade, <mär> så ljusa platser. <mär> Men att bo där, Это постоянная духовная война. So, -up -up не, не, все рады, что мы там проповедуем Иешуа. Иешуа yeah, это Иисус. На арабском это Иса. На русском это Иисус. На английском Иисус. Но вообще Han föddes i Israel. Men ni vet ju att han föddes i Israel. I, i, och man gav honom namnet Jeshua. Vet ni varför? Потому, Därför att för judarna så har namn alltid en betydelse. Yeshua, Yeshua, e, och Jeshua kommer från ordet för frälsning. вы знаете, что это тот же Иисус Крайст, в которого вы верите. Амин. Я хочу поблагодарить пастора, спасибо вам. пастор. Всей команде. тим. За молитвы. Это очень, это очень важно. Я говорю всегда, что я больше всех нуждаюсь в молитве. Я что я один из кто нуждается в молитве. Я вот вижу еще, еще здесь пастор с супругой. Вчера мы у них были хорошее служение. Я от мунка Аллилуйя. Пришло время нам знакомиться больше с пасторями и со служителями. Да, это будет и Это делает Бог. Yeah, и это Да, и это это Поэтому мы ценим что делает Бог. Därför att äh, äh, det är Gud som, som gör det. Jag uppskattar relationerna som Gud ger. Om Gud ger relationer så, det är, viktigt, så är det väldigt, väldigt värdefullt. Amen. Så jag värdesätter de här relationerna. Jag Jag tycker om att umgås med människor. Amen. Låt oss be. Låt oss be tillsammans. Vi har ett lite svårare tema idag. Отец, eh, kära himmelske far, vi tackar dig för Иисуса Христа. Благодарим Тебя за Его тело, за нас ломимое. Благодарим Тебя, что Ты воскресил Его из мертвых. Благодарим Тебя, что Ты приблизил нас к Себе. Спасибо Тебе за каждого человека здесь. Спасибо Тебе за присутствие Духа Святого. Я Спасибо за Слово Живого Бога. Ord, И мы сегодня открываем свои сердца. Поклоняемся Тебе. Говори к нам, Дух Святой. Oss, мы хотим быть наполнены Словом Божьим. Vi hela, Во имя Иисуса Мессии. Аминь. Друзья, пастырь сказала, что 35 глава 8 стих Исаии. Там написано, что нечистый не будет ходить этим путем. И это предшествует моей проповеди. И это по-некоторым предшествует моей проповеди. Сегодня у меня не просто проповедь, сегодня у меня семинар. Поэтому мне нужно ваше терпение и любовь. Так, я буду говорить сегодня. Я говорить хочу об исправлении мира, Исправление мира. Uh, я говорить э, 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 мира. Jag vill prata om korrigeringen av världen. Um, det. Det, är, det är få kristna som förstår det här ämnet. No, det är Men det står om det i Bibeln. Det är, väldigt viktigt. Det är, Bibeln. Det, och det är viktigt, för att det står i Bibeln. Faktiskt. Om messias, när judarna talar om Messias talar Så talar de också om en korrigering av världen. Många kristna lever sina liv som att vi ska snabbt leva klart här och sen snabbt upp till himlen. Det viktigaste är att vi kommer till himlen. Men den judiska förståelsen av det här förhåller sig helt annorlunda. Небо, небо Господу написано. А eh, землю он дал сынам человеческим. он eh, дал eh, землю нам. он дал И в тысячелетнем царстве он будет править на земле. мы Поэтому, когда вы бросаете жевачку где-то, жуют жвачку и бросают. Aha, also, обратите внимание. Нужно смотреть за землей. Man får, man jorden, Земля она живая. Земля может говорить. Eh, пришел, чтобы исправить этот мир. На иврите это называется тикун олям. heter тикун олям. Tikun och Lamm. Ja. Så vi ska gå till eh, Andra Mosebok. Eh, eh, 3.22. <coughs> jag ska prata om ett jättetema idag. Jag, uh, uh, om jag ska tala om, om eh, Dukhi. Ni, ni iskhoda. Diyanja. Diyanja, Diyanja. Ursäkta Конечно. mig. Nu ska vi se. Diyanja mm -hmm. 3.21. Jag har sagt helt fel. Vi ska alltså till apostlagärningarna. Ja. Tror jag. Okej. Jag tror så att det äter bullarna vet skämsa vet jag på att äta mosafsim. Okej, okay. no problem. Jag bjuder på den. Mycket bra. Vi yeah. uh, ska se. Uh, Apostlagärningarna 3 och uh, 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 22. Jag skulle vilja tala om stora människor idag.

Från måste himlen ta emot tills de tider kommer då allt det blir återupprättat som Gud har förkunnat genom sina heliga profeters mun från urminnes tid. Så här talar skriften om, eh, om en återupprättelse. No, eh, och det talar samtidigt om att det, eh, att det här sker från urminnes tider. Бог послал своего сына, чтобы исправить этот мир. Бог желает исправить этот мир. Eh, Когда люди рождаются свыше, eh, nytt, происходит исправление того, что произошло в Эдемском саду. Eh, i, i зачем нам нужно рождение свыше? Потому что первый Адам согрешил. Его дух умер для Бога. И когда мы принимаем Иешуа, so мы рождаемся свыше. So В Божьих глазах это исправление. Аминь. Мы имеем столкновение греческого и еврейского мышления в этом мире. Что это значит? Это значит, э, греческая, философия это значит э, греческая философия и библейское мышление. Э, но также, э, это библейское греческая философия, философия она противится библейскому мышлению. Men det grekiska tänkandet står emot det bibliska förståelsen. Man skulle också kunna säga som så att den grekiska filosofin försöker att ersätta det bibliska tänkandet. Så när aposteln Paulus predikade för hedningarna så predikade han precis samma Messias v som apostlarna predikade i Jerusalem. Messias kan inte förändras precis som Gud inte ändrar sig. Messias säger om sig själv jag är ljuset och jag är morgonstjärnan. Eh, jag är rötterna, eh, Potomak, syn eh, från Davids son. Så det här är ett ljud, det en biblisk förståelse. Men det vi har sett under århundraden gång är att den grekiska filosofin har försökt byta ut det här tankesättet. Как одного из греческих богов. Но это не так. И кстати еще одна вещь. Мы не верим <соединяющие> в трех богов. <соединяющие> это греческая философия. Мы верим в единого бога. это не <соединяющие> <соединяющие> Eh, eh, vi säger eh, den judiska trosbekännelsen. Eh, herren är Gud, Herren är en. Jag kommer ihåg en gång när jag predikade att en muslim kom fram till mig Så sa han, tack för predikan. Nu har vi förstått att de kristna har en Gud. И я говорю, конечно. а раньше, мы думали, что три. Очень важно понимать, что Бог проявляется в своих трех ипостасях. Но греки пытались всегда поменять это. Греческая философия пыталась навязать всегда множество богов. Откуда это приходит? Это приходит от этих духов Нифалимов. Det kommer från de här eh, andemakterna som har med jättarna att göra. Duh eh, det är inte möjligt att döda en ande. No men det är möjligt att sega över den. Che Vad vill en ande? En andemakt vill få inflytande. Duchy, Så eh, alla orena andemakter de söker alltid efter en Lla kropp? Чего? Ja, för att kunna få inflytande i den här världen. Allt som händer nu, är vi lite rädda att tala om. Så vi försöker göra ordna med ja, mer praktiska saker. Fast den själva roten till problemet är andligt. План сатаны eh, был такой, генетически модифицировать ДНК человека, испортить ДНК человека, ДНК. план был, изменить Почему он это делал? это eh, Он это делал для того, чтобы осквернить родословную миссию. Осквернить. No, Aha, och, och det var, han, han försökte att göra detta för att Messias inte skulle kunna vara ren. Того, eh, så Satan har gjort allt för att ta sig in i den enfödde, alltså den här enfödde linjen, liksom, что, sonens linje. Därför att Satan kom ihåg Guds profetia. что Мессия должен поразить его в голову. At, eh, Поэтому сатана делал все, чтобы всегда навредить родословной Мессии. Антисемитизм eh, so, so eh, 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 не родился вчера и не родился при Гитлере. Eh antisemitismen föddes inte igår. Nej, vrit antisemitism är ta anti På hebreiska så heter det anti-shemit. Shem är det tot människa som prizaval namn och Shem det är en person som som äh, Herrens namn. I Shem eh, några säger att det var Malkisedek Shem. Så en del säger att Shem det var Malkisedek i bibeln. И вообще «шем» у нас на иврите это значит «бог». <говорит> когда есть so, антисемитизм, есть что-то против, so, что против Бога. Вы понимаете, о чем я говорю? <говорит> это очень важно. <говорит> <Это очень> антисемитизм <важно. говорит> <Это очень важно. говорит> родился в начале. So, в начале. Отец антисемитизма – это сатана. И отец антисемитизма – это сатана. Каждый раз, когда есть проявление антисемитизма, gång som, som антисемитизм sig, нужно знать, что там есть дух сатаны. Я so, не говорю, что евреи такие хорошие. Äh, Но в этом и есть благодать. Что Бог избрал их. Аминь. Сатана хотел перемешать истину и ложь. Uh, so, uh, att, att он хотел, он хотел разделить заветы и внести изменения в планы Божьи. So, ge, uh, Noy, или Ноа, он назван непорочный, тамим. Uh, uh, непорочный. Uh,

Och naivt enkel i sin ande. Och han, var en, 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 han hade tillit till Gud. Och det är Gud som kallar honom så. Na det слово, tamim". Och på hebreiska är det här ordet Tamim. Och detsamma sade som Abraham. I Gå bland många och var rättfärdig. Бог сказал это Аврааму. То есть, вы понимаете, о, о чем я говорю? Ты это слово можешь yeah. найти? <реку> непорочный. Давай я тебе Непорочный, я думаю, что я, поняла. Нашла? Да, нашла. То есть, And это и, было... Right right то есть, Ной был такой. Был sådan, и Бог Аврааму сказал то же самое слово. Uh, он говорит, Ной непорочный. И он говорит, Ной Var inte rättfärdig. Avramu säger: "Gå före döme och budt ni oporocha." Jag är parocin rättfärdig Nathalie? Okej. Okay. Han ah, är utan fläck. han är utan fläck. Precis. Och och Avram var också tillsagd att leva bland folken utan fläck. Jag uh, Yeah, understand? Okej, okay, eh. Вот такой был Ной, так его называет Бог. Это говорит о том, что но у него было ДНК чистым. Его ДНА было чистым. Да, так можно сказать, что его ДНК был чистым. И качественным. Давайте пойдем в Бытие 6.1.4. Генезис 6, 1

Хорошо. Когда люди начали умножаться на земле и родились у них дочери, тогда сыны Божьи увидели дочерей человеческих, что они красивы, и брали их себе в жену, какую кто избрал. И сказал Господь, не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеками, потому что они плоть, пусть будут дни их 120 лет. В то время были на земле исполины, особенно же с того времени, как сыны Божьи стали входить к дочерям человеческим, и они стали рождать им, это сильные, издревле, славные люди. Mm -hmm. Jag läser från första Mosebok 6. När människorna började föröka sig på jorden och döttrar föddes åt dem, såg Guds söner att människornas döttrar var vackra, och de tog till hustrur alla de ville ha. Då sa sade Herren, min ande ska inte bli kvar i människorna för alltid på grund av deras förvillelse. De är kött och deras tid ska vara 120 år. Vid denna tid då Guds söner gick in till människornas döttrar och dessa födde barn åt dem, och även senare levde våldsverkarna på jorden. Detta var forntidens väldiga män som var så ryktbara. Då, då var, eller Do 4. Det är ja. Och Här talas det om våldsverkarna. Значит, patshi, uh, så det är någon, någon som har fallit. No, många, uh, många tror, när man läser de här texterna, att det handlar om fallna änglar.

мы должны это понимать. Uh, Иов 1.6 говорит нам. Uh, bok, 6, det, Иов 1.6. И был день, когда пришли сыны Божьи предстать пред Господа. Между ними пришел и сатана. Att gudssöner kom och tittade fram i Herren och åklagaren kom också med bland annat. Kto takie ti syni božji? Vilka är de här gudssöner? Det är angel. Det är englar. Второе Петра 2:4. I andra Petrusbrevet, grise, eh, kan jag glöva? 2:4. I eh, eh, andra Petrusbrevet 2 och 4. Ибо если Бог ангелов согрешивших не пощадил, но связав узами адского мрака, предал блюсти на суд для наказания. Пять. И если не пощадил первого мира, но в восьми душах сохранил семейство Ноя, проповедника правды, когда навел потоп на мир нечестивых. Андрей Петрус, певец 2, 4. Ты, Господи, не сгонил ангелов, которые снижали, а кастил их в облако, и обернул их от мертвых и кедров, чтобы они были сохранены в облаке, чтобы они Han skonade inte heller den gamla världen, men bevarade Noa, rättfärdighetens förkunnare, tillsammans med sju andra, när han lät floden stiga över de ogudaktigas värld.” Iuda 1, 6. Eh, ”Juda 1-6” Jag har sagt att i har vi ett seminarium. Nu förstår ni att ni har fått ett litet blir i dag. Ni får en predikan i kväll om ni vill komma. Иуда 1.6. И ангелов, не сохранивших своего достоинства, но оставивших свое жилище, соблюдает в вечных узах под мраком на суд великого дня. Не найду. Ничего, потихонечку. Это где?

Tänk också på de änglar som inte bevarade sin höga ställning utan övergav sin rätta hemvist. De håller han i förvar i mörker med eviga bojor till den stora dagens dom. <tryckligt> så när det står om deras höga ställning så, så står det på grekiska om Eh, i То есть не сохранить достоинство, это значит не сохранить изначальную принадлежность. То есть была цель, а они Aha. не сохранили eh, эту цель. Inte Sin höga стыль, war, den а как они не сохранили эту цель, ангелы? Они вступили в физические отношения с дочерями человеческими. De uppenbarade sig i fysisk form och tog äh, äh, mänskliga hustrur. Ni kanske inte alls förstår varför jag pratar om det här just Skåre nu. Men ni kommer förstå det här snart. Что все, что мире, det är för att allt som finns i den här världen, det, det har sin grund i det som hände förut. Зло, allt ont, мире, som finns i den här världen, går tillbaka den från jag, jag ska, ska bara att... lite enkelt förklara. Говорит, skri eh, skri eh, skriften säger att, att eh, världen förstördes under Noas tid. Och att, att Guds söner började gå in till människornas döttrar. Och då föddes det människor метров, som kanske var 6 meter höga. Och de beskrivs som svaga människor i Bibeln. Men man måste förstå en sak. Земле, att Gud hade placerat sina änglar på jorden того, людей, för att de skulle beskydda människor. Från vad? Från Satan. Но эти ангелы уклонились, не сохранили свое предназначение И родились люди Эти люди были отрезаны от духа Божьего. Когда человек отрезан от духа Божьего, Eh, och när en människa är avskuren från Guds Ande, och är så är ju den personen öppen för andra gudar. Och från det här momentet så började en massa häxkonst och ogudaktighet i världen. Så de här människorna som föddes genom änglarna, eh, så, så de är eh, kom till jorden. Bis... Besavsky, besy, besy. Aha, de, de hade liksom ett demoniskt ursprung kan man säga när de rörde sig på, på jorden. Som man kan se att, att trolldom och homosexualitet började i med detta. Allting kommer därifrån. Och vi tänker att oj, hur världen har förstörts. Vi var ju inte med då. Och vi vet vad som var där. Så vi vet inte hur det var då. Ibland säger vi att världen har blivit förstörd nu. Men vi vet inte hur det var på den tiden. Det var ännu värre då, ska ni veta. Det var då allting började. Och det var därför Gud sa att nu ska jag göra en omstart här på världen. Когда мы слышим, что Бог говорит: «Я истреблю землю», мы думаем: «О, Бог, а где любовь?» Ляссер от но мы должны понимать Божий промысел, Божье дело. Мы должны понимать, мы должны понимать почему Бог это сделал. Потому что в ДНК, ДНК человека вошел, в... это было нечистое чистое ДНК уже. Här, ett, ett mm. И только Ною Бог говорит, ты чистый и непорочный. Mm. Bara, eh, Noah, om, как это важно нам знать? Varför är det viktigt för знать att veta det? För att skriften säger att jorden ligger under Det är för att skriften säger att jorden ligger under ondskans herravälde. Men Bibeln säger till oss att ni är jordens salt, ni är jordens ljus. Så vi förstår att vi har fått ett bestämt DNA från so Gud.

Яфет Ханаан, Яфет и Ханаан. что это был Сем Хам и Яфет. Три сына. Три И после того, как после того, как они уже как вода ушла, Ханаан eh, eh, или Хам? Хам. Хам на иврите это значит горячий. Eh, но он был неправильно горячий. И мы знаем, что хам, он сделал очень нехорошую вещь. Он неправильно поступил со своим отцом. Он увидел своего отца раздетым. Han, han fick se att sin pappa var naken. Och de här, här orena andarna kom och påverkade honom. Så han gjorde en felaktig sak. Och det står också om Jafet. Kom och fick se detta, fick se sin pappa. Så han Noa vaknar så säger han säger profetiskt. så säger han att Ham kommer vara förbannad. Знаем, ham, oh, Hana, Aha, och vi vet att det här äh, senare då blir Hams folk, kanans, kanans folk. Yeah. Så so alla de här folken kommer därifrån?

Okej. Okej. Vi ser will come to the tabernacle of Tack. Shem. Precis. Att Jafo ska gå in i Sems eh eh hyddor. Vad Shem? och vem var då eh Shem? Att Shem har ärsodit Messia. Ni vet att Messias kommer från Shem. är radslavna Messii. Det är eh, en förebild för Messias. Det är att toda praisachol Abraham. Och därifrån kom också Abraham. Av alltså, ja, Isak och Jakob och så vidare. Noi ja. eh, och Noah säger då profetiskt. Noi говорит, Jafet, och han säger då att Jafet... On shema. Han ska gå in I, i sem, ilham, sem se. no. Shema, shema. I Jafet, Shem. ah, att, att, eh, Jafet, Jafet ska gå in i sems hyddor.

slovarna svenskan. Бог говорит. Ja, God says to ehm um, Joshua. Josua, precis. Eh och Herren säger till Josua senare. <hör> han говорит: "Истреби все народы." Eh han säger inte alla folk. Все ханаанські народы. Alla kananeiska folk. Почему? Varför? Почему? Vet ni varför? Isa säger mm. Исаак. Uh, Он говорит, не берите себе жен из народов Ханаана. Почему? Почему? Потому что там была нечистота в ДНК. Эти люди все умерли во время Ноя. Alla de här människorna dog under Noas tid. Men andar dör inte. Utan de fortsätter att leva. Och den här anden eh, kom in att eh, påverka eh, Ham. Och sen så kom det här att, att eh, spridas ut över Kanaans område.

Men hur kan han säga att eh, du ska förinta alla folk? Det kan ju inte vara så att han är kärlek då. Men han har sagt det utifrån sin kärlek. Det är för att de här folkslagen de var orena. Så Josua och Kale gick in och renade den här marken. И начали что делать? Они начали, как Авраам, приносить жертвы Богу. De, Abraham, så, så То есть на том месте, где поклонялись сатане и бесам, so, они начали поклоняться Богу. Они очистили это место. Бог говорит Иисусу Навину. Eh, Joshua, Всякое место, куда ступит нога ваша, я вам даю. Но нужно очистить. Раньше они воевали мечами. Eh, och innan så eh, hade man slagits där med svärd. Men idag så slåss vi med Guds ord. Eh, och det svärdet är våra läppar. Det är våra böner och vår proklamation som är vårt Когда svärd. Zlo. Och när vi ser trolldom och ondska Мы должны понимать, что это бесы. So förstу, что это, это духи Нефалимов, Рефаимов. They are, they are которые also, влияют они, на людей. Кто помнит Голиада? Он был большой. Он был большой. И Давид взял пять камней. Пять это благодать.

Men det handlar om andliga saker. Он отрубил ему голову для того, чтобы сказать, что этот дух больше не главенствует. Eh, он att att här, eh, eh, makt, что Бог глава на этой земле. Мы должны это, понимать, друзья. Här, Когда наши дети себя неправильно ведут. Когда что-то происходит в церкви, когда что-то происходит в семье, когда что-то происходит, что происходит в стране, мы ведем духовную войну. Мы находимся на духовной войне. Они хотят, чтобы мы проиграли. Som, och, och de vill att vi ska förlora. Men Gud har redan gett oss segern. Gud har gett oss segern. Och vi behöver förstå detta. Att djävulen inte vill kliva av från sitt territorium. Men vi vill vara så goda kristna. För ursäkta mig. Vi inte om ursäkt före djävulen. Men jag tycker inte man ska be om ursäkt inför djävulen. Vi vet vad Gud har gett oss. Så Gud sände Messias för att korrigera den här världen. Och han har sagt att du har gett mig varje ande i himlen och på jorden. Så gå ut eh, över hela jorden.

Det betyder, sami Det betyder att vi inte själva är. den här tiden. Nami. Utan Jeshua är med oss. S nami. Den heliga Ande är med oss. Slova s nami. Guds ord är med oss. Guds änglar är med oss. Cerkav s nami. Guds församling är med oss. No, men vi måste också förstå att vi är i ett krig. Det finns många kristna som strider bara för att strida. Men vi strider inte för att strida. Det har vi inte tid med. Utan vi strider för att segra. Vi förstår att de här andarna Är inte att döda. De kan man inte döda. Men man kan, vi, vi förstår att man kan skära av dem och förbjuda dem. Och var kan man göra det? här? Där, där det kan man göra på den plats där man har makt. Och det var därför Gud var. sa till Josua på varje plats du sätter din fot så ger dig makt. Det är vårt liv. Если мы имеем какие-то дурные привычки, и мы не можем от них освободиться, ну, к примеру, порнография. Это духи, это бесы. Это бесы. Мы имеем власть. Men vi har en kraft, en makt этому, att förbjuda den här anden. Till exempel i vår familj. Om det finns ett inflytande av andar i vår familj. Vi kan inte förändra våra barns vilja. Men vi kan förbjuda demonerna. Och vi kan förbjuda de orena andarna. К примеру, у нас на работе. Бог хочет нас благословить. А бесы пытаются помешать этому. Мы не воюем с начальником. Мы любим начальника. Мы благословляем начальника. Но мы знаем, с кем мы воюем. И мы имеем власть. Men vi har en makt. V Och i församlingen, så när äh, djävulen försöker orsaka en splittring, så ska församlingen röra sig. Jag vet precis vad jag talar om. Chuy -chuy. Lite. Chuy -chuy. Lite. Община должна двигаться в Духе Святом. Община не может двигаться в человеческом авторитете. Потому что община принадлежит Иисусу Христу. Все духи Нефалимов настроены против общины. Jätteandarna, de står emot församlingen. Jesus сказал, eh, men Jesus sa, jag har ställt min församling... Och ingenting ska få makt över den. <laughs> eh, och och de, ingenting ska få makt över församlingen.

Och vi ber, och ber till olika gudar. Och människor ändrar sig inte. Kan det, det kan vara människor som kommer och går till kyrkan, men ingenting finns sig. Och att det handlar om ett Ему нужно освобождение. Behöver befrielse. И он должен это понять. И он должен это захотеть. Och, och, И тогда och, мы можем помочь такому человеку. Yes. Дьявол не хочет, чтобы была церковь на земле. Äh, djävulen vill inte att det ska finnas någon församling på jorden. Och Kolla bara på vad djävulen har gjort. Han har förstört församlingar. I början, när, när Gud grundade församlingen, så sa Jesus Akta er för, Fariséerna och, och de skriftlärda. Mm -hmm. mm -hmm. Men efter detta kom fariseismen och de skriftlärda in i församlingen. Politiker kom in i församlingen. Församlingen började predika om allt. Только не Иисуса Христа. Jesus Потому что дьявол обманул церковь. И церковь потеряла силу и власть. И в церкви сели нефалимы. И церковь начала убивать евреев. И Församlingen och kyrkan har även börjat döda judar. Och alla som har tänkt på annat på har blivit officiellt utjagade ur bivalla. kyrkan och dödade. Why? Hur kan det komma sig? Därför att djävulen kan inte döda församlingen. Eller besegra församlingen. Och då använder jag istället lögnens vapen. Вы знаете, что такое теория замещения? Это когда церковь стала вместо Израиля. Пришла большая проблема. Поэтому сегодня мне тяжело в Израиле проповедовать. Они говорят, Иисус, Så de säger mm. ”Jesus, nej tack!” ubivali e, Och, och man e, har dödat oss för sånt. I Så man måste förklara. Så allting har ändrat sig i världen. Och det kommer inte bli bättre i världen heller. No. Men, vi har bevis. Att rädda människor. Vi har ett uppdrag, och det är att frälsa människor. Och Ju fler människor vi frälser, Så kommer vi att inta. ett större territorium. Så vi måste förstå att vårt krig inte är mot kött och blod. Jag skulle vilja ställa en fråga till er idag. Om det finns människor här som inte är säkra på sin egen frälsning. Det här är väldigt viktigt. Det är viktigt om du vet om du kommer till himlen eller till helvetet. Herren har sagt till mig att jag ska fråga bland er. Är det någon som inte är säker på sin frälsning? Är du säker på att du kommer till himlen. Har du släppt in Jesus i ditt hjärta? Så att han har gett dig, eh, att han har gett dig himlens DNA. Han har utgjutit sitt blod med sitt blods DNA. чтобы мы получили его ДНК, его ДНК. Чтобы мы были чистыми от этого мира. Чтобы мы были чистыми от бесов. Чтобы мы были чистыми от проклятий. Чтобы мы были чистыми от всякой грязи. Если ты, уверен, ты спасен, Если ты не уверен, что ты спасен, тебе нужно сегодня принять Иисуса в свое сердце. Закройте все свои глаза. Пожалуйста. Если здесь есть такие люди, которые хотят примириться с Богом, som vill försonas med Gud, så kan du räcka upp din hand. Var inte blyg nu. Jag vill be för dig. Om du inte är säker på att Gud har frälst dig, räck upp din hand. Jag ser er. Om det finns någon fler, räck upp din hand. Det är väldigt viktigt. Idag vill Gud frälsa dig. Idag vill Gud rena dig. Och idag vill Gud förändra ditt öde. Все, кто поднял руку, встаньте на свои ноги. вы, Не стесняйтесь. Er upp på och blygs inte. Если здесь есть еще такие люди, встаньте mm. на свои ноги. Сегодня ваш день. Примириться er с Богом. Att Слава Богу. Если здесь есть еще Писад такие Бог. люди, personer, встаньте на свои ноги. Потому что Бог хочет вас спасти. Er. Повторите за мной эту молитву. Вы можете повторить эту молитву после меня. Все кто встал som up, повторите за мной эту молитву не стесняйтесь Och inte blyga. говорите это от сердца Men это говорите это громко Och это högt. пусть вас слышат ангелы пусть вас слышат бесы så att får höra. пусть вас слышат люди Och så att får höra. скажите вместе со мной say, med mig, дорогой небесный отец. Kära dig, bara Herre. Jag är en syndig person. Förlåt mig mina synder. Jag tror att Jesus är Kristus. Och har dött för mina synder. И воскрес для моего оправдания. Eh, воскрес для моего оправдания. Uppstått, eh, Дорогой Господь Иисус, eh, Jesus, я открываю свое сердце. Войди в мое сердце. Стань моим спасителем. Стань моим Господом. Крести меня Духом Святым. Аминь. Добро пожаловать в семью Божью. In in Давайте прославим Бога. Аллилуйя. Слава Богу. Можете похлопать. Аллилуйя. Это самое важное. Det här är ju det viktigaste. Это самое главное. Аминь. Если вы нуждаетесь в исцелении, Om ni är i behov av hel度, я сейчас помолюсь, så vill jag be. потому что нам надо уже ехать. Eh, vi åka vidare, men, Но вечером я всех приглашаю на men служение. Eh, på я fram för eh, вечером будет продолжение Vi kommer fortsätta med Guds kraft ikväll. Jag tror verkligen på det. Låt oss alla stå upp tillsammans. Om ni behöver helande, lägg din hand där du behöver helande. Och

Oh, Господь, мы благодарим Тебя. Herre, Я беру власть над всяким духом немощи. Во имя Господа Ишуа, Мессии Иисуса Христа. Я связываю всякий дух немощи. Я, э, Ты нечистый дух. Орымхет. Оставь этих людей во имя Ишуа. Släpp Пусть сила Божья придет. Я провозглашаю полное исцеление и восстановление. Я провозглашаю, что ранами Иешуа мы исцелились. Я провозглашаю силу Божью прямо сейчас. Я провозглашаю прямо сейчас благодать. Я запрещаю всяким нечистым духом действовать.

да разрушит всякое проклятие и да придет благословение Господа. Я молюсь, чтобы огонь Духа Святого захватил ваши сердца. Я молюсь, чтобы сила Святого Духа, любовь Бога Отца захватила ваши сердца. Я молюсь, чтобы огонь огонь Святого Духа разгорелся внутри вас. Я молюсь, чтобы началось новое движение искания Бога. Я молюсь, чтобы жажда по Богу пришла. Av och jag ber att eh, nåd, och, och frid ska få, eller, nåd och kraft ska få komma över er ett tak. Jag ber att var och en ska få ännu mer eh, förstå sanningen. Må Guds kraft få komma. Mår, må Guds eh, nåd få komma. Пусть сила Божья приходит. Сила Божья пусть приходит. Огонь. Eld. Огонь. Eld. Пусть всякое сомнение уйдет. Это огонь Божий. Это огонь Божий. Это огонь Божий. Это огонь Божий.